är då tjejen som tog silvret alldeles nyss. Emma Forsströms anmälan och så BTLH. Kanske kan ha klivit upp och nå ända fram till guld i det här sammanhanget. Men så är det nyligen, vad som helst kan hända då. Det är väldigt mjukt i sina rörelser. Det är väldigt tydligt för hennes egna stil, hennes personliga stil. Ja, vad säger du? Vad fanns det på tekniska svårigheter?